Tacker, pojke! Ja, killar! Livet. Nej, vad fan! Kom igen nu! Försvar nu killar! Hemåt! Hemåt! Bra, Abbe! Viktor! De har bara emot! De har bara emot! Upp! Bra, Erik! Slå ner! Bra, Erik! Bra, Erik! Latcha säkert! Latcha säkert! Bra! Hela rörelsen nu! Rörelsen bra Larsson! Bra Larsson! Kalle! Lunka Kalle! Ja! Det är synd! Bra spelat killar! Din Kalle! Johannes, hon springer du sönder. Johan, kom igen nu. Dagen också, jag springer. Okej, håll in i killar. Spela, spela. Kom igen nu, Phil. Jag suger. Johannes, jag bara där. Kom igen, Johannes! Johannes är fri! Johan, visa dig! Nej! Försvar! Försvar! Killar! Bortåt! Bortåt! Kom igen, Philip! Philip! Vänta! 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 Hoppsan! Det är Johan! Bra Johan! Släpp den här nu! Släpp killar! Johannes, släpp sen! Släpp inne! Lägg det bara! Åh bra! Kolla, tjättan! Johan nu! Johan, säg nu! Bättre om och bättre. Nej. Nej. Bra blinkel. Åh! Ja, men. Fan de butta mig nu. Butta tillbaka. Oj, när jag ligger där igen. Kolla repris. Gav han sig? Varför gör inte vi det för? Vad? Vi behöver ju aldrig spela om. Men det måste bli en sån situation som man är osäker. Öppna käften! Försvara med killar! Försvara nu killar! Ni fäst killar! Bra fälta! Ja, bra! Häng på, Filip! Nu är det jävligt bra pass. Johannes! Johannes! Häng på dig! Andra, Johannes! Bra, Johannes!
Borde stanna! Kom igen, säkert nu killar! Vad bra bild man får här uppe. Oj, tack Gini! Benki leka! Kom igen! Kom igen! Grym! Ja, killar! Vad är det för dig? Så. Så bra. Åh, sorry!